Välkomna till våran teater. Det här är sagan om Vante. Det var en gång en gubbe som hade en hund. Har ni sett vilken gosig hund? Han tyckte väldigt mycket om sin hund. Och varje morgon så fick han gå långt ut i skogen. Så han fick kissa och bajsa och sådär. Och just den här morgonen, förstår ni, hade det snöat. Jättekallt. Och gubben han frös och hade satt på sig ganska mycket kläder. Och hundarna sprang dit och kissade. Och han sprang så gubben han blev alldeles svettig. Till slut så han började ta av sig lite grann. Vantarna var ganska sköna att ta av. Och hundarna sprang och nosade lite här och där. Till slut började kurra i gubbens mage. Och gubben tänkte, nu är det nog dags för frukost. Nu så gubben, nu går vi hem och äter frukost. Och gubben och hunden skyndade sig hem. Men en sak märkte inte gubben. Och det var att han tackade sin vante i snö. Han sprang hem och åt lite frukost. Under tiden så kom det några harar skuttade på skaren. Och hararna, de tyckte att det var en väldigt kall dag. Och de tänkte, och finns det någonstans där vi kanske kan krypa in och värma oss lite grann? Så fick de syn på vatten. Kanske vi kan krypa in i den. Blir det bra? Ja. Ja, så de kryp in i vatten. Vad härligt, vad mysigt och varmt och skönt de fick. Så. Nu flyttar de in i vattnet. Vad mysigt. Oj, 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 man får gå in så riktigt där har jag. Efter en stund så kom det en varg och det kom en björn och det kom en häxa gående i skogen. Här kom de. En varg och en björn och en häxa. Och en räv. Och de var lite frusna om näsorna. Och de sökte sig också någonstans och hoppa in och värma sig. Och här mitt i snön så låg en härlig stor vante. Men de tyckte de hörde någonting där inifrån. Så de knackade på och frågade. Trevligt därför häxan hade nämligen med sig en kanna med kaffe. Så nu sitter de och kokar kaffe där inne. Men plötsligt så kunde man se i skogen en ganska ovanlig syn. Och det var ett helt gång med prinsessor som hade gått vilse. Hon letade efter sitt slott. Och ni vet ju prinsessor, de har ju fina klänningar med bara armar så de frös ju. Och försökte hitta någonstans och krypa in och värma sig. Och fryser ni? Är det jättekallt? Då kan jag tipsa om ett varm vante här. Knacka på där och fråga om det är här inne. Och det här passar ju väldigt bra, för de hade nämligen bakat prinsesstårtor. Ja, så nu sitter de där och fikar. Men långt bort i skogen fanns det två hemska.
Farliga djur som kände lukten av kaffe och prinsesstårta. Och det var leoparder och lejon. De hade gått väldigt långt för att hitta hit. Och nu var de inte nyfiken på... Var de inte nyfiken på vilka som levde om här inne i vatten. Så de knackade på och frågade... Vilka är ni där inne? Men då undrar vi, får ni plats med ett lejon och leoparder? Ja! Det får man, det ser väldigt trångt ut. Har ni någon tårta kvar? De har lite tårta kvar så det räcker till. Och leoparderna och lejonet, de hoppar i kvinnor. Men nu var det väldigt trångt. Herregud vad trevligt de har där inne. Nej, man skulle ha varit där. Efter en stund kommer man höra små tassande i snön som tassade fram. Och det pep lite grann också. Det var två små möss och en groda. Och de tyckte det lät så trevligt i den här vanten, så de ville ju också vara med. De var alltid med när det var fest. Jämt. Så de tänkte att nu knackar det på och hör vilka som är här. Vilka är ni där inne? Björnarna och kaninerna. Nej, nu lät det lite. Och en clown har du hoppat in. Får ni plats? Nej, ni får inte plats med två möss och en groda. Ja, de kan få sitta i tummen kanske. Får de plats då? Ja, okej. Så groden och mössen då? De hoppar in. Oj, vad stor det var trångt. Men mysigt. De hade så trevligt och mysigt där inne. Men ni förstår, när gubben hade kommit hem och skulle ta av sig kläderna så upptäckte han att han hade ju faktiskt tappat sin matta. Så han sa till hunden, nej hunden, jag har nog tappat den i skogen, nu lär vi gå ut och leta efter den. Så han bara gav sig ut i skogen. Atjo! Oj! Men det hände någonting i vattnet. Oj! Och hunden och gubben, de letade efter sin vante. Och som tur var så hittade de den. Nej, titta, här är ju vante. Klantiga jag tappar vante. Det var snöre bara. Om det är någon som har flyttat in, ja. Nej, det gick bra. Så nu hunden, nu kan vi gå hem igen. Så tar vi en ny promenad imorgon. Och snipp, snapp, snut, så var saga slut.